Oh, mijn jongens. Nee, dat is niet de poster. Nee, för det är så stormigt ute. Ja, kom, vi klarar inte av natten utomhus. Nej. Kom, vi går in. Kolla gungstolen. Kolla gungstolen. Åh, den skakar. Ska vi verkligen gå upp? Ja, vi måste göra det. Ja, det var jag det. Där. Kom igen. Det luktar ruttet. Ruttet kött. Åh, ruttet kött. Kolla skåpet, det dinglar där. Åh, äckligt. Det är musik. Kör musik. Kom, vi går och lägger oss. Vi tar det där inne. Där det fladdrar. Nej, men det var någonting där ju. Okej, vi måste sova tillsammans ifall det händer något. Okej. Vänta. Nej, det står något. Nej, det range pass. Det låter som trollord. Nej, vi måste lägga... Ja, den du får sova i mitt. Vad behöver du? Så, lägg dig här nu. Var inte rädda. Nej. Var inte rädda, ni vet att jag är här. Jag kan ha ditt hål. Nej, lägg den. Så, sov nu.